Ingen utomskall. Nej. Typiskt. Det här är en markering. Mordet. Sättet att mörda. Någon vill skrämmas ordentligt. Du tror det är en intern grej? Jag tror att det finns ett antal människor som vet vem som satt i grillen och varför och vem som skulle skrämmas. Vilket innebär att en del är klart rädda nu. Det är de vi ska hitta. Hej! Hur är det med honom? Jag hörde att han... Det är bra. Han stannar hemma några dagar. Det är bra. Håll kontakten bara. Nu är det viktigt att han känner att vi finns här. Du var i Nis. Vi kanske skulle skicka och beställa en krans eller någonting till honom. Vad är det där för något? Solariemissbruk. Vad är det? Är det... Det är delar av en kropp som satt i en restauranggrill i natt. Var hon någonstans? Ugglan på Rådmansgatan brukar du gå där. Vad fan är det med dig för någonting? Är det identifierat det här? Nej, skallen saknas. Vem upptäckte det? Städare från Somalia som varken sett eller hört något. Inga andra vittnen? Jo, en hundägare som hade sett en mörk BMW utanför restaurangen. Annars knackar vi dörr just nu. Bra, då tycker jag att vi letar... Du, Martin är borta ett par dagar, sen är han tillbaks. Under tiden är gruppen fullt kompetent att bedriva en mordutredning. Behöver vi din hjälp så säger vi till. Om han inte kommer tillbaka då? Jobbar och står i? Ja. Någon måste göra det också. Ja, jag såg att det löste. Jag tänkte bara... Hur går det? Med? Ja, med... Grillmordet till exempel. Eller Martin. Har du hört något? Han påstår att han vill sluta. Gillar du cigarrer? Du, det är rätt sent, ja. Varför vill han sluta? Han trivs inte med sin chef. Gör du det? Trivs med Martin. Med mig? Vart vill du komma? Ja, jag tänkte bara om det nu är så att... Om alltså Martin eventuellt vill dra sig ur. Så måste ju hans tjänst fyllas upp av någon. Helst då internt. Och du och jag talar ju samma språk. Gör vi? Åtminstone känner vi igen en armari när vi ser den. Tänk på det. Är det några problem? Nej. Full fart. Skönt att ha dig tillbaka, Martin. Alltså. Ja, jag var jävligt orolig ett tag. Jo, jag hörde det. Jaha, vad hörde du? Att du var jävligt orolig. Hur går det med grillmordet? Är det någonting jag kan hjälpa till med? Jo, en sak. Jag skulle vara tacksam i framtiden om du inte diskuterade min ersättare innan du har fått en formell avskedsansökan på ditt bord. Nästa leverans! Jag hämtar Lena. Samlas barn och koordinera med knark. Och så ring det där jävla hotellet. Vi måste agera. Kom hit! Kom hit! Du tror att flyttan är samma person som sköt din son? Han är centralfiguren i amfetaminkedjan. Det är han som tar emot leveranserna och ombesörjer betalningen här i Stockholm. Vem man arbetar åt, det vet jag inte. Gavling? Det är mycket möjligt, men nu är det flyttaren vi ska ta. Inte du. Inte jag. Nej, och du borde veta varför. För att? För att du är för personligt involverad. Skitprat! Vad fan? Det här tillslaget kan skötas utan dig. Det är ett ordinärt knarktillslag. Det avgör jag! Nej! Martin, du vill vara med av en enda orsak och det är mordet på din son. Vilket gör dig till en polisiär risk. Påstår du att jag inte vet vad jag sysslar med? Du vet inte vad du skulle kunna göra om du hamnade i fel situation. Jag såg hur du reagerade i förhörsrummet. Nu går jag. Du stannar här och det är en order!